Fru talman, Europas ekonomi hotas ständigt av växande EU-byråkrati med förbud och regleringar, men även den ökande takten av subventioner. EUs halvledarakt innebär att ett väldigt lönsamt amerikanskt företag får över 100 miljarder kronor i skattemedel för att bygga en halvledarfabrik i Tyskland. Det kommer visserligen att skapa fler arbetstillfällen, men arbetstillfällen kommer vara så dyra som upp mot 10 miljoner kronor styck. Att uppmuntra till produktion av halvledare i Europa kan låta som en väldigt bra i teorin, men det snedvrider helt den inre marknaden, där stora länder som Frankrike och Tyskland får enorma fördelar. Offentliga medel bör användas till skolor och universitet eller att ta itu med de grundläggande orsakerna till varför vi har brist på högteknologiska företag i Europa. Mindre EU-regleringar, bättre utbildning och mer satsning på varaktig innovation. Då kommer globala företag vilja verka inom EU utan att behöva lockas med tiotals miljoner kronor.